Och det får vara att här akkurat som vi såg i arbetet. Att det här är paranötter. Det minner nek om valnötter och hasselnötter samman. Det smakar bara så otroligt väl. Och hon är så full av nötolja. Och vad brukar du ta till? Jag brukar ta till en salat. Och nu så vet jag att de la panna i tärna. Kan man inte bara smäcka då i? Nej, man kan inte smäcka då i. Du framhäver, alltså hvis du ristar nötter och annat av pannan så framhäver du den naturliga oljan i nötterna. Ja, så det har gjort allt då, alltså allt möjligt sådana. Vad annan ristar du? Jag ristar allt som frä, fennikelfrä och kumman och allt sånt frä som man brukar. Hur länge är det att rista då? Det börjar lukta. Lukten är avs ner. Ja. Och så tyckte du att. Ja. Var det fullare kraft eller bara? Ja, kanske fullare kraft. Det bränner så kött och det är så oljehaltigt. Ja. Vad sa du för det?